V8 versus M3 E30 V10. Gasa, gasa. Eller nej, så det är för tidigt. Ja. Ja, nu kan du dra, snabbt då. Den drog totalt den alltså. Så den gick jävligt. Men funkar den också? Ja, den funkar. Alltså, den gick att köra med, det gjorde den. Den gick sjukt bra. Men det var ju rätt snyggt bygge det. Jävligt snyggt. Det ser alltså ändå helt originalt ut. Ja. Han är inte överdrivet med den stora pipen. Nej, vi kan gasa på nu. Ja, Spanien bara, den gasar upp. Men hur fan kan han typa en sån? Ja, men hur han får elektroniken att funka in också. Men vad har han på växellådan? Från manuell. Från vilken bil då? Från 525 TDS liksom. Oj, sorry. Då kan jag så kan jag filma från den vita M3. Shit, en VT. Ja, det är frågan. Jag vet inte hur bra den här.